pausa med video. Så vill jag presentera stolt dagens samarbete. Den här videon är nämligen i betalt samarbete tillsammans med Stronger. Stronger, stronger, stronger. Och med rabattkoden josefinasmr20 så får ni hela 20% på hela deras hemsidor, förutom reavaror. Och koden kommer gälla i 2 veckor. Jag har 2 set. Så jag tänkte göra det nu i början. Början innan vi börjar med att peppa er. Och för er som inte vet vad Stronger är, så är det ett livsstilsmärke. Många kanske tänker att det bara är träningskläder och träningsmärke, men absolut inte. Det är liksom everyday life. Sköna, bekväma. Alltså jag ärligt talat har inte haft på mig så sköna tights som de jag har fått hem ifrån Stronger. De är supersköna. Jag har alla storlekar i XL. Och Stronger är verkligen ett märke som vill lyfta kvinnor. Vill hylla kvinnor och se kvinnor som hjältar. Och det tycker jag är jättefint. Och jag älskar det jag har fått hem. Och kvaliteten är super. Så att det jag tänkte visa var jag har den här toppen med dragkedja. Så himla glad varje dag. Det är superviktigt.
och sunda värderingar. Jag blir alltså himla glad av att höra saker som du tycker, saker som du tänker. Jag vill gärna lyssna på dig. Ja. Jag tycker det. Du är väldigt sund. Du tänker på andra människor. Du sätter andra för dig själv. Du vill alla väl. Du vill alltid mig väl. Du säger alltid snälla saker. Fantastiskt.
växa som människa så behöver man ha gått igenom en del saker. Och ju äldre man blir, desto mer lär man sig av sig själv och av andra och av sina misstag. Vad funkar inte, vad jag har gjort bra, vad mindre bra, vad kan jag göra för att jag ska må bättre? Ja, och det är superduper viktigt att du prioriterar dig själv. Du behöver göra det mycket oftare än vad du gör. Bara skapa stunder för dig själv där du mår bra, där du får utlopp för dina känslor, där du får göra sånt som du tycker om. Du är så himla, du är så kreativ, du har så mycket som du är duktig på, som jag tycker att du ska satsa mer på och försöka göra mer av. Ja, för du har så mycket inom dig som bara väntar på att få komma ut. Ja, det finns liksom ingen tid som nuet. Bara vänta med roliga saker eller saker som kan få dig att må bra. Ta dig ur det som får dig att må dåligt. Försök se vad gör mig glad och gör mer av det. Det kan låta klyschigt och enkelt, men när jag säger det, men det är verkligen så. Känslan och känna dig ännu starkare.